It's everything. You need to find out what your dream is and go out there and make it come true. And never let anybody or anything take your dream away. Your dream is your reason for doing it. A winner never quits and a quitter never wins. Never says never to the real thing. I got one chance to do it right and set myself up for the rest of my life. I'm getting up, getting into the zone. Let's build a new life and buy a new home. 'Cause the dream is everything. Never give up, never give up. Mitt namn är Mats Holmberg. Du har just antagligen fått sett en presentation av en fantastisk affärsmodell. För väldigt många år sedan hade jag gjort vad alla sa att man ska göra. Skaffa sig en bra utbildning som har fått ett bra jobb. Så jag blev civilingenjör inom maskinautomation. Jobbar med det fantastiskt roligt. Men jag identifierade två problem. Nummer ett, chefen förväntade sig att jag skulle dyka upp på jobbet varje dag. När solen sken så ville man gärna vara ute och göra andra saker som var roligt. Problem nummer två var att jag insåg att det här kommer bli ett långvarigt problem, för han har varit där i 15 år. Så för väldigt många år sedan så började jag se på andra alternativ. Och alla sa att man måste ha någonting eget. Så jag tittade på allt som man kunde generera lagliga pengar med. Allt krävde mycket, mycket pengar, mycket risk och mycket erfarenhet. Så det var inte riktigt intressant. När jag såg den här affärsmodellen som du just har sett så sa jag, tänk om det kan vara sant. Jag gick på ett sånt seminarium som jag kommer hålla den 17 augusti i Luleå. Så kommer jag att vara. Där kommer jag att prata om vad jag gjorde rätt, vad jag gjorde fel och vad som gjorde det tog det på allvar. Det tog mig 2 år att ta det här på allvar. Sen tog det mig 2 år att ersätta min inkomst. Sen dess har det varit det enda jag gjort i över 10 år. Och det har aldrig varit en bättre tid att ta tag i det idag. För att folk letar alternativ, folk letar andra möjligheter och vår MOE-verksamhet har aldrig någonsin varit bättre än vad den är idag. Så boka in i din kalender 17 augusti. Så ses vi i Luleå. Så kommer vi att gå igenom vad du kan få ut av det här. Och vet du vad? Det finns bara en människa som ska leva i din framtid. Och det är du. Så är du inte nöjd med allt du har, se till att du bäddar bättre. Och ses vi den 17. Ha det bra. Tack, hej.